Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i kvällens tionde och sista lopp till ledningen 3 Kokett. Där bakom följer 1 Fastnäs som trea, nummer 4 Fabulous. Fram som fjärde favoriten 7 Arctic Class. Sedan som femma nummer 5 Sönemats Vilda finns på innerspår. Galopp i starten för 10 Idol. Nummer 3 Kokett är klar i ledning när vi strax lämnar den första kurvan. Där bakom följer efter några längder nummer 1 Fastnäs. Ut först i andra spår, en bit ner, 4 Fabulous har bakom sig nummer 7 Arctic Class. Bra fram också nu som tvåa i andra spår, nummer 6 Sebakay. 500 meter gick på 20,6. Med nummer 3 Kokett i ledningen som har 1500 meter kvar till mål. Fram i rygg på ledaren 4 Fabulous. Tredje invändigt nu för nummer 7 Arctic Class. Framåt först i andra spår. 6 Seb McKay. Fram som tvåa i andra spår 11 Ryggornas LL. Där bakom finns också som tredje häst i andra spår nummer 5 Sönemads Vilda. Samtidigt som ledaren 3 Kokett Jörgen Åsén närmar sig 1000-meterspasseringen i ett par längders ledning. Varvet på 21,0. Diskvalificerar nummer 4 Fabuloso. Ixi, Riccardo Bianchi. Ut på slutrundan 3 Kokett leder, har ett par längder till 6 Seb McKay som försöker där, som finns där bakom på innerspår, tredje invändigt 7 Arctic Class. Framåt först i andra spår en bit ner nummer 5 Sönemads Vilda har bakom sig 2 utvändigt nummer 8 Sarajevo som 4 på innerspår nummer 1 Fastnäs. Det har varit galopp i ledningen för nummer 3 Kokett. Det är nummer 6, Seb McKay som leder när vi närmar oss 1500 meter som passeras på kilometertiden 20,3. Nummer 6, Seb McKay leder, har på utsidan 5 Sönemads Vilda. I rygg på ledaren 7 Arctic Class, andra utvändigt för nummer 8 Sarajevo. Där bakom finns i andra spår 12 Gulliani. Då attackerar 8 Sarajevo i tredje spår fram som tvåa nummer 7 Arctic Class som kommer ut perfekt här först i andra spår med knappt 300 meter kvar. Men nummer 6 Seb McKay i ledningen rejält utmanad av favoriten 7 Arctic Class som kopplar grepp direkt. Invändigt bra spurt på open stretch från nummer 11 Ryggornas LL. Men Stefan Söderqvist kommer att avsluta kvällen med Arctic Class. Diskvalificerar nummer 3, Kokett. Resultat lopp 10 V33 P21 lopp här segrade nummer 7 Arctic Class Stefan Söderqvist. Två nummer 11
Ryggornas LL, Carl-Johan Jeppsson. Trea blev 6, Emma Kay, Anders Kristiansson. Ordningsföljd 7-11-6. Segrande Arctic Laser uppförd av Star Racing Oy. I Finland ägd av Denko HB Kollered, tränad av Admir Sukanovic och körd av Stefan Söderqvist. Ner till vinnarcirkeln för sista gången ikväll. Varsågod. Hej. Och det regnar på dig. Ja, verkligen. Du, han ser ut, inte för elak, men lite kamelakt ut den här hästen. Han stapplar och springer så högt med huvudet. Ja, han har väl en speciell stil som är kanske lite avvikande. Och ja, så är det. Man tar sig framåt i varje fall. Märker man, eller hur känner man när man kör den? Ja, nej, men det känns stabilt och bra så där. Så att inga bekymmer den vägen, det är det inte. Ingen svårkörd häst? Nej, det tycker jag inte. Visste du att du skulle vinna? Ja, det kändes väl kanske genom sista svängen där och det såg ut som att luckan skulle komma långsidan ner, så var det trötta hästar framför och bakom också tyckte jag, så att då hade jag lite förhoppning. Visste du att du var favorit? Ja. Vad tänkte du då? Nej, jag tänkte inte så mycket på det, utan jag körde som det kändes. Är du ledig imorgon? Ja. God jul då. Detsamma. Stefan Söderqvist, Arctic Class, Admir Sukanovic, Staldenko. Är det som hem för detta loppet, dagen för dagen. Ja, det är två dagar kvar i julafton i alla fall. Jag tackar samtliga här ikväll för visat intresse. Så syns vi den 29:e. Då det är första start 16:20, alltså inte att glömma 16:20. Ha det gött, hej! Strax segerreflering då, lopp 10, V3-avslutningen som går till nummer 7 Arctic Class, tränad av Admir Sukanovic och körd av Stefan Söderqvist. Vi tar spelsiffror från lopp 10. Segern till nummer 7 Arctic Class, Stefan Söderqvist, 2 blev 11, Ryggornas LL. Carl-Johan Jeppsson, 3 nummer 6, Emma Kay, Anders Kristiansson. Ordningsfull 7-11-6, vinnaråtset blev 2-1-6.